Hej och välkomna till ett helt nytt avsnitt av MFB. Jag har hämtat 5 tungt kriminella grabbar, men tyvärr så är en av dem äkta och 4 av dem är fake. Det är inget annat än gissa kriminellen. Josef och Musti måste hitta den riktiga kriminellen som avgörs av deras frågor till deltagarna. Poppa popcornen, annars blir ni poppade, förstår ni? Så kriminell du pratar om. Kriminell, yani. Yani kriminell. Alltså det... en kriminell, alltså... Yani kriminell, snatteri kriminell? Eller snackar vi om kriminell? Här, det är en kriminell som har åkt, som har fått brösta ett straff. Bröst, okej, okay, nice. Bra. Så det är ingen, yani, backkriminell. Vänta. Det är en... yani, ett straff, bro. Ungdomsanstalt, det eller? Det kan vara HVB-hem, det kan vara polisen har fångat han, samhällstjänst. IRL, ingen GTA, va? Det kan vara fängelse, IRL. Vänta, HVB är inte bygggrejer, eller? Det är HSB, bra. Fuck, jag känner honom. Poängen har åkt fast. Okej, han okay, har fått sitt straff. Även vilken bäm, man lukta fast. Men Hassan har gett oss en liten ledtråd nu. Vi ser, bro, vi ser tatuering salongen där, uppe till höger. Bro, han får solen att vara lite. Kolla på han. Kolla på hans halsband, bro. Det är mitt armband, bro. Nej, vi börjar med första personen. LA, min broder. Yes, bro. Vi börjar enkelt. Vad är ditt, du kan inte utgå från namn, så vi säger smekna rånarnamn, säger vi. Ja. Ja, ditt team, vad kallar de dig för då? Utpressare. Utpressare? Utpressare, okej. Okay. Bro, vilka frukter har du pressat på? Nej, utpressare, okej. Okay, är... Men alltså, har du slutat i apelsingen? Okay. De där är farliga, valla. Sådana frukter du pressar utomlands innan du dricker. Okej. Ja, det är min bror. Ja, okej, jag gillar den, valla. Hur många människor har du pressat på? Eller är det människor eller är det företagare? Så här ligger det till. Du vill ju att vi ska prata och då ska vi prata för dig. Ja, så här är det. Jag jobbar med beskyddad verksamhet. Och det är ju mitt före detta liv liksom. Okay, innan jag ändrade allting, absolut. Jag sitter inte här och pressar folk. Okay. Jag pressar lite frukter ibland på helgen. Okay. Jag tänkte att man ska pressa 20% av den videon. Nej, var inte oroliga, bro. Det är inte 20% off än. Okay. Men yes, så att det är utpressning jag har hållit på med och det genom beskyddad verksamhet. Okay. Men bra, alltså jag vill bara veta det här, när du utpressar folk. Yes. Gömmer du i en buske i flera timmar och filmar nej. Nej, utan det handlar om att det är människor som... det här är människor jag kan inte gå in på namn. Utan, okay. Det, ingen namn, okay. Det här är högre uppsatta människor som är i den världen som inte ni är i. Och ja, när det är till exempel en restaurang eller ja, en viss person som är skyldig, då skickar man en sån som... Okej, jättebra. Jag tycker det här är en tjock bra början. Ska vi pausa här lite? Jag vill bara veta en sista innan vi går vidare. Mm. Har du ut, alltså du är mer en Robin Hood, yani. Du utpressar folk som du vet gör dåliga grejer. Alltså tar du para från de rika? Nej. Så du utpressar fattiga människor? Nej. Ja, ni bror, så är du redan knullad. Varför ska du knullad ännu mer? Nej, vänta, du gör inte det på onda, yani, så här, folk som tvättar pengar. Nej, din fråga var ifall jag är Robin Hood. Jag är inte Robin Hood, men jag är inte heller den som går och utpressar en fattig person. Okay. Det här är människor som är i skulder. Jag vill onda och goda, yani. Utpressar du de onda människorna, de... Ja, människor som är i skuld, människor som lever den livsstilen. Okej, okay. Jag går inte och utpressar Carina på livet. Tjena. Hallå. Innan vi fortsätter, har du på dig coronamask eller? Vad säger du? Bro, den här masken är tjock lite annan på coronamasken. Jag kan inte kolla på dig, valla, det går inte bra. Okej, förlåt. Vad är din roll? Så. Vad är din roll? Alltså, vad är det för något? Är du bankrån eller vad är det för något? Förfalskare. Är du en förfalskare? Oh. Okej. Då jag har en jätteviktig fråga. Förfalskare, du gör det genom passport och legitimation och grabbarna, visst? Typ om jag är 16 och sitter, jag behöver körkort. Eller hur? Okej, då jag vill veta, vad är det för typsnitt? Är det Times New Roman? Är det Comic Sans? Vad är det för det? Använder du Word eller vad? Vad använder du? Excel, Fill, Word? Vad använder du? Typsnitt, Ariel. Ariel? Är det fel? Sorry Ariel, det är inte Ariel Brand. Men är det fel stil? Ariel. Är det fel stil? Ariel Brand, det är hon sjöjfrun under vattnet. Men jag vill veta, är det fel stil? Jag tycker att du kontroll F innan du börjar skriva.
Vad är det för konstiga frågor? Alltså, vi var två stycken som gjorde det. Men gör du via dator eller skriver du för hand? Via dator? Dator. Vad använder du för grafikkort? Vikort? Grafikkort? Inte linjeprocessor. Jag har ingen aning. Jag gör ju inte det längre. Jag vill bara veta, var det du som hämtade mina föräldrar från Irocken? Jag ska bara köra. Det är ett bra yrke, valla. Det är bra yrke. Ja, valla, det är bra. Valla, på gud. Nu för tiden Red Bull, du måste vara över 18. Vad händer, bra? Nej, man behöver flera såna för att hämta Syrien. Flyktingar, Bram. Det är han som räddar. Hur tror min mamma lever här? Tror du det är på grund av samhället? Nej, det är såna som dig, min bror. Ja. Så har du ut med morsas fast eller? Okej, om vi ska prata seriöst. Vad är den jobbigaste kunden du har haft? Vad har den velat ha? Eller hen, säger vi. Ja, en som ville ha körkort. Och alltså, han trodde på riktigt att det ingick alltså, körlektioner. Jag skojar inte. Vänta, så det är tjur och han ville ha körkort. Ja. Så kommer jag få körlektioner också. Ja. Vem ska han övningsköra? Ja, men vilken? Bra, om du sitter i bilen, det blir som Stilljoy i handen. Ja. Den här bilen kommer inte. Jag fattar inte, jag. Det kommer en lowrider, bra, det kommer. Ja. Bra, tänk dig bara, jag och han. Vi sitter i vilda musen i grannen. Ja, men. Tänk på min reaktion då när jag sitter med han. Alltså. Det är ett jag kan inte dansa. Off. Du, Bram, om du inte är bäcknare, jag vet inte. Ja, jag tänkte exakt samma sak. Bäcknare, Bram. Visst? Va? Vad är det då? Fick tjuv, bro. Fick tjuv. Han sa det med stolthet, han bara. Fick tjuv, bro. Fick tjuv, Bram. Okej. Okay. Pickpocket, okej. Okay. Okej, okay, innan vi jumpar de där, jag tänker bara snabbis, Bram. Hur länge har du upp? Alltså, du har slutat antagligen. Ja. Du åkte fast, hur länge satt du? Och vad var det? Du fick tjuva den där och åkte fast. Jag satt inte. Ja, du satt inte? Det blev samhällstjänst. Okej. Vad gjorde du i samhällstjänst? Så det var, jag var på en så här, ett lager där man gör sugrör av vass. Så att de plockade så där. Av vass. Bra, vi behöver redigera dem. Du behöver samhällstjänst. Bra, alla. De som klipper TikTok. Vi Men det är ju ett bra jobb. Alltså. Ja, det är så här, du fick basically bara ett vanligt jobb. Ja, men det är obetalt. Han bara, för du har fucking tjuvat sen där innan. Nej, okej. Okay. Nej, okej. Okay. Så en ficktjuv, du går runt i stan. Och du bara så här, kollar runt på olika... Kommunaltrafik framförallt. Vadå? Kommunaltrafik. Kommunaltrafik, okej. Okay. Okay. Så hur kan du så här, locka in en person och tänka, okej, den här snubben eller tjejen har mycket alltså, värdefulla grejer? Nej, alltså det är mest alltså, ren första instinkt jag ser. Alltså om man ser till exempel om någon står med luren i bakfickan, någon sedel i väskan, mobilen i handväskan, du vet så här tanter de går så här. Ja, du rånar gamlingar också. Ja. No mercy. Ja, de är... Jalla, det är ändå pensionspengar, bra, det är aldrig. Walla, du är tjockskar. Vänta, vänta, så. Ey, walla, han är skitäcklig. Walla, han är skit... Bror, det är dåligt. Du är död, bra, ta bara allt. Tänk dig, visst, han sen 80 bast. Ey, walla, du är tjockskarrig, ja. Hon chillar med iPhone 14 Pro, vad ska du göra? Nej, bra. Jag kluffar henne, död. Bra, om Shuno tar hennes väska, han går bara därifrån. Alltså, går därifrån. Nej, men på riktigt, du kan inte göra sådär mot gamlingar, ja. Inte ens mot någon, bra, egentligen. Jo, om du ser att de... Men de är inte med i huvudet. De är inte med i huvudet, så det är lättare. De är inte vad? De är inte med i huvudet, så det är lite lättare att ta fram. De är lite de märker inte. Men du vet, alltså, för mig, det här med ficktjuv, det är ändå en konst, om du tänker efter. Jag tänkte jag har på mig en klocka, sen vi pratar, bam, sen jag kollar på det, min handled, klockan är borta. Så du vet, om du ska unlocka den här klockan... Tjus, jag är inte världsklass. Jag är inte världsklass för det där. Ja, Will Smith, Bram, bara gjort han till. Bro, jag tänker det är en ficktjuv. Han sa ju själv, nej, det är en gamling som går med väskan, ta på en hand in och ut. Så på tal om in och ut, Bram, jag tänker, yani... När du ser en shuno, han har, vi ser typ, du ser på fickan, yani nu om jag ställer mig på snabbis, här, du ser den är så här. Du tänker att du blir intresserad, vad är det för något, okej? Okay? Så du gör snabbt, du tar det, sen du känner någonting typ så här. Hur blir din reaktion? Är du drar du den så här, eller släpper du? Vad var det där, Bram?
Bro, du jerkar han av. Holy shit, holy shit. Om det är en gud som har lagt telefonen här. Oh, bror, gå in. Passar du på och gör det där förbjudna? Gör du det förbjudna eller tar du bara telefonen i mitt två fingrar med respekt? Jag har tjej. Och du har tjej? Vad säger hon om det här? Jag skippar det där. Du skippar, jag backar. Och plus han har respekt för tjejer. Gamla tjejer. Hederlig tjuv. Slå pensionärer men inte röra flickor. Helt rätt, Bram. Alla helt rätt flickor. Innan vi går vidare, Bram. Jag till samma fråga som Josef ställde. Men den här gången din hand den fastnar i Shunos göd. Och han går och du går efter så här. Hur löser du situationen? Han vänder sig, han ser dig. Han ser din hand i hans göd. I hans ficka. Och han tycker om det. Och han blir så här, ah, okej, du gillar mig. Hur alltså, agerar du i en sån situation? Wow! Varför, Bram? Vad är det där? Okej, nu för fråga på Mustis. När du har gjort det här och tagit ut din hand, luktar du på handen efter? Vad är det där för dig? Du har tecken språk, valla, jag vet inte. Vad är det där för dig? Han gör så lätt till mig. Men han var jag. För detta fotbollsspelare som har blivit becknare. Det är samma sak. Ja, det är sant också, valla. Vad är det för din bror? Fotbollsspelare. Jag är en före detta juvelrånare. Åh! Göteborgare! Okej, Rolex-grabbarna. Är göteborgare eller? Nej, Norrköping. Finns det butiker där? Ja, finns det juvelbutiker? Guldfynd. Guldfynd? Var de där, bra? Var de där? De har kejsar, länk, guld, halsband, ringar, vad du vill, brorsan. Okej. Shit. Det här var... Varför kallar du en polis, brorsan? Nej, det kommer vi. Det är så vi säger i Norrköping. Jag tror det är en goare där. Det är din frus födelsedag, din tjejs födelsedag, okej? Okay, ja. Och du ser en tjock fin ring där i den här guldfynd i Norrköping. Yeah. Du har råd med att köpa den och du kan, du har möjligheterna till att robba butiken och ta den. Vad gör du? Köper du den eller robbar butiken? Jag köper den. Jag ger inte någonting styrigt till din tjej. Det här är Robin Hood, ja. Det är Robin Hood, Bram. Men du har en falsk gun med dig när du robbar, eller hur? Vi har en riktig gun. Inga skott. Varför har du en riktig gun då? Varför inte? Vad ska med fake gun? Ha? Ta en falsk gun bara. Men man ser om de är fake eller inte. Riktiga hellre. För du får en olika straff bekostnad ifall gunnen är laddad eller inte. Okay. Vänta, du har suttit inne va? Jag har suttit inne. Okej, då har jag en viktig fråga. Om du kommer och sitter i pensionen bakom dig för falskare. Du sitter i matsalen bland du håller på att äta. Du mind your own business, okej? Okay? Du dammar, du tömmer fasolier just den dagen. Okej. Okay. Sen du har en skön cookie. Vadå? Ja, du ska kolla på han, bra. Du måste kolla på han. Bror! Han är tjock sugen på din cookie! Han står sådär bakom dig och kollar sådär på dig. Kolla vad han gör. Sådär. Och tänk dig, Bram, han har såhär 10 grabbar med sig och du är helt ensam. Han har sitt team, bra. Okay. Jag bröstar den, valla. Gå ner på 4 bara, va? Akta mannen. Leia, fråga om du vill ge en cookie, Bram. Jaha. Om du ger en cookie, det är det här. Varför ska du ner på 4? What the fuck, Bram? Vad säger du? Jag... Du gick för snabbt där, valla. Du hade ett alternativ. Jag tänkte inte vad ni syftar på, men... Nej, men jag tänker ändå, Jani, gatan till bror. Folk kommer... Snacket kommer gå. Han kommer se till en shuno som ser till en annan shuno. Du vet själv, fåglarna de kvittrar på kvällarna, bror. Så folk kommer se till dig, ej, den här shuno. Han blev bärnäsad, man tog hans cookie. Alltså, blir du inte rädd? Då sen i fängelse, bro, alla kommer bärrensa dig i fängelset. Du kommer hålla folks fickor när du går runt. Du håller teabag, valla. Valla. Man måste överleva på något sätt. Okej, men då är det respektabelt. Du är en bitch, yani. Nej, det har inte hänt, det har inte... Ey, valla! Valla, du klarar, valla. Valla, är det namn? Ey, valla, det var namn, det var namn, det var namn, Han kommer inte vara före detta längre. Leila, han sa att jag börjar på tankar nu, jag ska börja med det här. Han sa själv, han ser den där ringen där, jag ser den. Leila, du sa på vad du vill. Bra, han kunde ge cookie. Han började på 4. Han ville bara fika med dig, bror. Ey, bra, du är snäll rånare, jag tror. Eller vet, är du rånare varför? Varför skrattar du? Rånare? Nej, jag kan inte kalla mig rånare. Jag kallas för höger-vänster. Höger-vänster? Okej. Bram! Han måste bara skattefifflar. Är Ronaldinho Gaucho? Vad är det du menar, Ronaldinho? Nej,
Jag har en förmåga att göra det mesta. Alltså. Okej, men vad har du suttit innanför? Det är den viktiga. Av den tekniska skäl kan jag egentligen inte säga det, men jag kan börja med att säga så här. Alltså. Det jag tänker att jag kan berätta här för er är att den där gången, en gång i Tensta, så träffade jag en kille så här. Och han bad mig att jag skulle... Kan jag verkligen säga det här? Ja, så länge du inte säger namn, det blir förtal, bror. Exakt. Så att den här killen då, så bad, han bad mig lite snabbt så här. Han frågade mig så här, har du lust att gå hem till min fru och... Slå inte henne så hårt, men slå henne lite grann och sen bind fast henne. Och sen när du har bundit fast henne så går du till lådan inne i sovrummet. Där finns det guld. Ta inte guldet, ta bara cashen. Det finns 150 lax. Ta 50 av de 150. Jag bara, varför ska jag bara ta 50? Jag tar allt liksom. Han bara, men ta bara en del. Jag tog i alla fall en del. Eller jag sa till honom, jag tar en del. Och sen skulle jag binda fast henne och lämna dörren öppen. Sen skulle han gå hem och ta resten. Och ni har, så här var det. Den här killen var spelmissbrukare, så att det var på den vägen. Höger, vänster. Hej, vi borde hämta till podcasten. Inte det här, Bram. Det här är poddämne, Bram. Vänta. Så din grabb kom. Han sa, min fru är ensam hemma. Så här är, han sa, det ligger 150 lax vid sminkbordet. Gå in, skada inte henne hårt, men låt det se realistiskt. Han var syrian från Libanon, så han sa, det första han sa, vi har mycket kalett. Han är syrian från Libanon. Ja, han bara, vi har mycket kalett. Jag är irak från Frankrike, bara han bara, händer alla, det är två olika kontinenter, ja. Vad ska man säga, det är vad det är. Men i alla fall, så då sa han, vi har mycket kalett hemma, det finns mycket cash, du vet, och sådär. Och min fru, jag tror hon är otrogen, så jag vill göra två fåglar i en smäll, förstår du? Ah. Men han sa faktiskt fel, vet du vad han sa? Två fåglar i en fågel. Okej, okay, så du gick du, men pengarna du tog, nej, fick du tillbaka dem och fick du dem eller gav du dem? Nej, nu ska du lyssna noga. Okay. Så här var det. Så jag sa till honom, okej, det är det jag ska göra. Han bara, absolut. Så att vi gick upp till trappen, så ställde vi oss i trappen, där i Tensta allé liksom. Vi ställde oss i trappen. Och han visade mig loftgången och lägenheten och allting, och han stod där och väntade. Och jag skulle få betalt för det här. Förutom de 50 laxen som jag skulle ta, skulle han ge mig 50. Så jag sa till honom, ge mig 25 nu här i handen. Sen ger du mig 25 när jag kommer tillbaka och loss. Och, det är månadslöning, jag back. Bro, där var det, höger vänster. I alla fall. Så han gav mig 25, så gick jag dit, knackade på dörren. Hon, jag vet inte om ni har varit i Tensta, men precis bredvid dörren så finns det liksom som en toaletten. Ja, där fönstret, ja, jag kopplar det. Så hon kollar, och det han glömde säga till mig, det var att hennes syster var där också. Så det var två kvinnor. Åh nej! Men jag hade ändå en plan, är ni med? Så att när hon öppnade dörren, eller hon öppnade inte dörren, hon öppnade dörren och hon sa kifak eller någonting sådär. Kifak, ja. Och jag bara, och så sa jag så här, jag berättade direkt till henne, jag var din man, pip, jag kan inte säga hans namn. Uh-huh. Jag sa till henne, han vill att vi ska göra det här på dig, så han säger. Ej, du fucking gåare! Ej, du berättade hela grejen! Hon öppnade dörren, så jag gick in, så när vi gick in där så gick hon in i toaletten, hon väntade där i toaletten, jag gick, jag tog cashen och jag tog gulden. Sen jag gick ut och hon ringde till sina, jag vet inte vilka hon ringde till. Sen på vägen ut, jag tog 25 lax från honom. Bram, han går inte, Bram. Varför klappar du, Dakhri? Han går inte. Utan han sa till henne, hon var med om rånet, men han sa, gåning hade varit om han sa till henne att det har varit utrugen. Ja, exakt. Men han gjorde nej, inte nej, jag fattar det nu när han fortsatte bredvid storyn. Han gjorde istället för, ja, du gjorde, ja, gjorde fem. Han gjorde exakt, fem flugor på en smäll, Bram. Okej. Två fåglar i en fågel. Och så, men hur åkte du fast nu? Så jag åkte fast. Jag säger så här, grabbar, ni är ute och cyklar. För ni har sagt allihopa att ni tog det allihopa. Okay. Ni är bara en person. Okay. Ska jag underlätta för er? Ja. Alla kan ta av maskerna. Alltså det är ingen... Va? Ja, alla kan ta av maskerna. Ta av maskerna. What the fuck? Ta av maskerna, Bram. Bram, du har suttit inne! Det är han, Bram. Det är farsa, bror. Det är 100% farsa. Bram. De två längst är bara fucking suttit inne, 100%. Jag tror så här, kan det inte vara alla har suttit? Nej, jag tror farsa 100%. Tänk om han har gjort en sån grej, alla har suttit? Bram, farsa, han var med i Snabba Cash, han rånade där. Han har hållit i en gun. Det skulle... Fast utpressare, nej, du är för snäll. Men han hotade... Nej, dialogiskt. Nej, bre! Vad har han gjort? Tvärtom, han har tagit bort alla kriminella från gatan, bror. Bror, jag säger så här, grabbar. Det är en shuno. Hitta han.
Nu det blev mycket svårare. Alltså det var mycket enklare med maskerna. Det var det som var det sjuka. Valla. Okej, okay, men jalla, vi börjar med utpressade. Okej, okay, Bram. Yes. Vet du vad en gåare betyder? Vad betyder det? Det är en person som skickar in en annan person in i fängelset med andra ord. Challa. Säljer ut en annan säljer, person. Okay. Ja. Okej, okay, han vet vad en gåare. Ja, valla. Jag gillar det också. Ska vi ställa mer sådana frågor eller? Ja, nej, men alltså. Men jag gillar inte gåare. Du gillar inte gåare? Okej. Vad är en mufta? En mufta? Muftah är inte alls det här. Muftah. Okay. Vet du vad muftah betyder? Vet du vad muftah betyder? 100%. Du vet vad det betyder? Ja. Nej, jag vet vad muftah är. Men vänta, vad menar du med det här då? Vi kanske... Du får tänka ut själv vad jag menar med det. Kan du göra om den? Handrörelsen? Okej. Nej, muftah. Jag vet vad muftah är. Ja, och jag vet vad du tänker på. Och jag kan prata bättre svenska än vad du någonsin kommer kunna prata, hör du. Okej. Okay. Så du menar 1+1=2? Men bra, bror. 1+1=3. I min värld. Okej, okay, jag förstår hur du tänker då. Det är han har för bra svenska. Svenskar sitter inte inne, bra. Det bara hur vet du det? Det är bara plattar, bra. Nej, men då jag har en fråga till dig. Ställ 2/3 på faktura. Som utpressare. Yes. Okej, okay, jag är youtuber, Bram. Yeah. Du vet, just nu jag har flyttat, jag bor i Rinkeby och allting. Yeah. Du ska komma nu. Jag går ner från porten, du håller mig, bam. Yes, jag behöver inte hålla dig. Okej, okay, du håller efter mig. Vännen, kolla hur jag ser ut. Okej. Okay. Och kolla hur du ser ut. Ja. Ja, så jag har redan planerat och vet var du är när jag kommer till dig. Okej. Okay. Så du behöver inte vara orolig. Så jag dyker upp på plats. Okej. Okay. Du står där, du kommer ner från din port, du whatever, hoppar ut från din bil. Ja. För mig spelar det ingen roll. Men för mig, det som är viktigt, familj får inte vara med. Ja, för du vet att min morsa hade golvat dig, Bram. Det är sådär. Jag är du. Walla, nu bror, kaff. Han sa det. Kolla mycket, hon öppnar här den bus, okej. Okay. Så hon tar det, hon gör det till direct. Aj. Så hon står såhär, Bram, såhär. Muay Thai. Jag driver, okej, okay, kör. Du har tagit med ingen familj, Bram. Ja, ingen familj. Min morsa i arbetsförmedlingen. Jag är själv. Så jag ser till, nej, jag ser till att jag kommer på plats när jag vet att du är på en plats där jag kan få tag i dig själv. Så när jag dyker upp, jag kommer att förklara för dig att du har den här skulden. Och den vet du om förmodligen. Så när du ser mig, då kommer du undra vad jag gör där. Och det är den förklaring jag ger till dig. Så sen är det upp till dig hur du vill att det ska sluta. Om du väljer att betala, det är ingen som inte har betalat kan jag säga. Det är ingen om som du... inte har betalat. 100%. Men jag fattar inte, om du har varnat mig. Ja. Jag kommer bli livrädd antagligen. Ja. Så tills du kommer igen för att kollekta det där. Ja. Hur lång tid brukar det ta? Är det 3 arbetsdagar? Du ger mig tid och datum. Ja, jag ger dig tid och datum. För att de människorna som har skickat mig, det är de du förstår. Ja, men hur lång tid brukar det ligga på? Det beror helt och hållet på vilket jobb jag har fått. Okay. Ja, vad är det för typ av person? Du trodde jag det här är inte Kivra eller arbetsförmedlingen. Ingen förfalldatum. Nej. Okay, du är förfalldatumet, Bram. Okay, alltså, varför hämtar du 2 gaddade människor till inspelningen? Kan du visa din tatuering? Nej, det är bara du. Kan du visa huvudtatueringen? Bro, det där är Gates of Valhalla. Vad är det för en drake? Bram, det är ingen draken, det är en ödla det där, bro. Drake. Ha? Flera draker. Det är vart ifrån? Valla Morghulis, eller? Game of Thrones. Drakar. Nej, inget sånt. Vad är det för drakar då? Det är smått, bror. Nazgul. Vad är det för drakar? Vad står du på här knogarna? Är det hans telefonnummer, Bram? Vad står det? Min. 070, 30. Min. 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 Yani, ja, du är taskig, eller? Min. Nej, Bram, yani, kolla, du är min. Nej, min. Det var inte min, det var med min. Okay. Och vad var här? Vad har du gjort här? Paraply eller? Vad är det? Spindelnät. Spindelnät? Det är den från Sagan om ringen. Det är säkert inte! Jag säger så här då. Jag ser att du har jävligt många tatueringar. Jag vill bara veta hur många sittningar var det där, Bram. Jag tror minst 2 år han depp kran. 2 år. Gjorde du inne i fängelset eller utanför? Nej, inte fängelset. Ja, tatuerade och tar cash. Ja. Han tänker, okej. Okay. Det är flera. Alltså det, de i ansiktet gjorde jag 2014. Ja. Okay. Ey, walla, ey, det här. 2014. Oh. Okej, okay, shit.
Nej, men jag kan tänka mig det. Vaggar förråd! Håll käften, bre! Tjock jobb i Shona, han håller på att få mig att skratta. Jag vill veta, gjorde det ont när du tatuerade här? Lade du så här? Ja, bakhuvudet gjorde det ont. Ja, jag kan tänka mig. Jag gjorde hårtransplantation, det gjorde tjock ont. Det där är ännu värre. Ja, jag tappade håret när jag var 14 år. Därför du tatuerar skallen, va? Ja. Men bror, det här med håret, hur... Nej. På tal om hår. Okay. Stopp där. På tal om hår så har vi dagens samarbete, vilket är med MyClinic. MyClinic har fått in en lasermaskin som tar bort hår permanent. Och det funkar på alla hudtyper. Om du är ljus, om du är mörk, om du är ljusmörk, den funkar på dig. Okej? Okay? Ta bort hår effektivt. Det är en av världens starkaste lasermaskiner som är även smärtfri. Det är ingen IPL eller diod eller något sånt. Utöver det så har vi en rabattkod MFB20 för 20% rabatt på alla behandlingar. Inte bara hårbrorsan, du kan göra allt. Så gå ner i beskrivningen och klicka på länken för att gå in och se MyClinics hemsida. Hur får du kunder, Bram? Har du lagt annonser? Söker du TikTok? Hur gör du, Bram? Kontakta oss, vad tror du? Alltså, konstigaste frågan, det är ju samma som han som frågas för ingick körlektioner. Alltså. Kassan, det var när jag var körlektion. Bram, gör du bara körkort? Eller något annat du gör också? Gör du pass? Jag åkte fast för körkort. Du åkte fast för körkort? Mm. Så du vill inte kommentera pass? Nej. Men har du haft så här samarbete med så Abu Jihad? Nej. Du har inte? Nej. Okej. Okay. Inte vad jag vet i alla fall, men alltså... Ja. Tog du körkort? Eller för fan ska du inte tänka? Tog du ditt egna körkort? Ja, just det. Med de här tatueringarna och så. Nej. Okej. Okay. Ja, men då jag har en fråga till dig, Bram. När du gör körkort, du skriver väl ut, eller hur? Har det hänt att jag inte får bryta och sluta eller någonting? Ja, alltså första halvåret du skulle sett... Det såg ut som sånt som man fick med i så här cornflakespaket. Alltså det. Ja, det är så. Och vad använder du för skrivare? Är det Epson, eller? Det är HP DeskJet, bro. Det enda jag kommer ihåg, alltså för det var ju två. Och vi är inte vänner längre, för... Varför? Det var ju tack vare han som allting... Ja, han går det, va? Ja, hans flickvän. Hans flickvän? Hans flickvän? Jävla... Fast han, men ändå, han kunde inte hålla sin... Alltså han var otrogen mot henne och så hämnades. Så då ringde hon polisen. Och så var han inneboende hos mig. Ja, han är inneboende nu hos dig? Nej, då var han det. Okej, okay, och nu du har du något med han att göra, va? Nu du kör helt solo? Jag kör inte alls. Brother. Mycket brother. Bro, du är för snygg för att vara filmen. Ja, du är för snygg. Jason Drew, hudvård, såhär. Boys, jag menar inte, ni är fyra tajta år. Walla, jag menar inte sådär, jag menar bara, bror, det är inte det, walla. Walla, bram, jag hade doggat sönder om jag satt inne. Hey, what the fuck säger du, bror? Walla, bram, jag hade kastat alla tvålar på dig, bram. Det är samma boys, det är samma. Helt ärligt, jag tror du är värsta lallare. Jag tror inte du är någon fiction. Bra, kolla vilka stories vi har hört, bror. Vi har hört värsta stories här, uppe. Bro, alla har suttit inne. Du har inte suttit alls. Men bror, ta det lite lugnt nu. Varför har du så mycket attityd? Vadå? Har du sett din telefon, eller? Oh! Din lilla råtta. Oh! Nu då? Det är bara blurra. Vill du ha tillbaka den? Vänta, redigering blurra. Ja, blurra bara. Vill du ha tillbaka den? Nej, du kan ha den där. Den där ligger... Det var bra, valla. Okej, det där var... Magitrick under, ja. Magi, bra. Det var bra, valla. Men, han var inte beredd på den här. Du tog den där, men har du sett den här? Har du sett den här? Kommer du såg förut den här, eller? Och den här. Den. Såg du dem inte? De där grejerna kommer jag göra på dig. Om du inte tar det lite lugnt nu. Okej.
okej, okay, men då min fråga blir, varför gör du det? Är det för att du paraknar och inte har jobb eller? Enkla snabba pengar. Enkla snabba pengar. Vart är enklast att, vet du det, snabba? Är det folksamlingar? Vart, alltså vilka platser i Stockholm? Alltså bussar, spårvagnar, där är mycket. Det är alltid mycket folk i Norrköping. Det är litet, alla tar spåren. Well, jag tycker inte. Ska jag säga vart jag tycker, om jag hade varit ficktjuv? Men du bor ju inte i Norrköping, varit... eller hur? Ja, det är också sånt. Mm. Men jag har två klubbar i alla fall. Jag hade hållit mig till Gardan. Gada, folk är hinkade, de hänger inte med. Så du kramar en dag och rånat hela ditt liv. Alltså. Jag är inte 18, så jag klubbar inte. Ej, vilken minnes jag. Tjo, tjo. Juveler. Juveler, juveler. När var du gjorde det här sist? 2016. 2016? Ja. Brukar du ta på dig saker du baxat? Nej, vi säljer dem bara. Okej, okay, Hur säljer du dem? Ja, bra. Man kan gå till arbetsguld, allt. Du kan gå till alla ställen och sälja dem. Du säljer det du baxar ifrån? Nej, guldfint baxar vi dem ifrån. Du behåller dem i några... Samma ägare, bra. Som sagt, vi torskar ju. Vi torskar ju, så vi sålde ingenting. Vänta, du måste ha lyckats någon gång väl, eller? Nej. Alltså, du rånade en gång och du torskade. Vad är det för misslyckat kriminell? Vi började med kött först i ICA. Och kött först? Kött. Oxfilé först började vi med. Vi var tre personer. Vi tänkte vi får pengar av kött, bror, varför går vi inte över till juveler? Man splittar på medium rare, alla. Köttbranschen går bra, det går bra köttbranschen. Ja, det går jättebra. Köttbranschen? Ja, ta en hel sån här stor oxfilé, sälj halva priset, folk köper direkt. Ja, de är stora, feta och långa. Men bror, snackar ni om samma köttbit eller vad snackar ni? Oxfilé, bror, du lägger den här vid benet, du går ut. Ja, du kan baxa kött, valla. Det går, jag tror folk köper. Jag har ätit, grillat sönder den, bror. Yani, om du köper kött, vi ser nu, entrecô eller någonting, ryggbiff. Den kostar 550 kronor kilo. Yani. Jag erbjuder för 250 kronor. Exakt, halva priset, tre grabbar. Men du har inte kvitto, ingenting, bror. Vem behöver kvitto? Bara den är inte rutten. Lägg det på stekpannan, du är klar. Bror, men jag hade oxfilé. Ett kilo oxfilé framför mig, bror. Det är ju det värsta oxfilépastan, bror. Exakt. Extra matgrädde, valla. Alltså, du är galen ok, valla. Teriyaki, bror. Ja, tryck in det, valla. Så du har baxat kött? Du är ingen juvel? Jo, för vi började med kött. Så gick vi över till juvelaren. Vi åkte fast där. Men Bram, vänta, Bram. Du hann inte göra ditt... Alltså, du hann inte utföra ditt brott som juvelrånare. Hur kan du kalla det juvel? Jag hade kallat det för köttrånare. Jag fick ju med mig juvelerna ut från butiken. Då har jag ju tekniskt sett rånat butiken. Okej, hur blev du catchad? Vår getaway driver, CJ, han fick stress och han... Hey, värsta går, vad ser hans namn för dig? Smeknamn. Vi hade Askar, CJ och Lilmo. Askar? Okay. I alla fall, föraren, han fick stress så fort han såg blå ljus och när vi satt honom och kickade, han körde in i polisbilen. Ja, det är riktigt bär, valla. Det där är ingen driver, bra. Okay, fucking bajsförare. Du ser guldfilt, okej? Okay? Yeah. Ja. Ni alla sitter i bilen, obviously, ni planerar. Jalla, boys, ni sätter på... Vi planerar inte i bilen. Men någonting, bra? Vi planerade aldrig med varandra eller telefon eller någonting. Så ni bara träffades? Nej, vi planerade, jag ska berätta för er. Folk, det finns folk som planerar genom telefon, enkro eller träffas. Men vi tänkte, bro, det finns så många som har torskat på det sättet. Mm-hmm. Så vi gick in och planerade in i ett spel. Det där var en bra idé. Alla kattigt ändå. Men ändå vi torskar, men ja. Okej, men vad fick dig att sluta, yani, och ångra dig? Är det för att du satt inne och du tänker, yani, never back again? Man satt inne och familjen blev sårade och det blir ju så. Men man känns så läkare. Alltså, det där är också lite bullshit, ja. Bram, jag och du, vi träffas på ett spel, Bram. Nej, alltså vi känner varandra. Vi känner varandra. Men vi planerade allt i spelet. Okej, bästa. Då vi går tillbaka till min fråga, Bram. När ni gick in i guldbutiken. Ja. Berätta processen, hur det går. Vi var två personer som gick in. Ja. Ena sitter i bilen. Mm-hmm. CJ. CJ, exakt. Den andra, Askar, hans jobb var att tömma skåp. Okay. Mitt jobb var att hålla gisslan. Ben och lägga sig du på marken. Du höll gisslan? Men jag håller henne på marken, jag såg inte hon gör någonting dumt. Ah, är hon katt eller? Hon var Ginger, Harry Potter. Harry Potter? Han är svarthårig, bra. Ginger i Harry Potter. Hon började bara, hon satt och skrek, snälla slump. Jag bara, käften! Ja, vi var tvungen. Ja, vi var... Men den där rösten hade inte blivit rädd, bra. Jag hade pratat mer, bra. Nej, jag vill respektera micken så att jag skriker. Men hans jobb, han tog hennes nycklar, öppnade upp ett skåp. Ja. Jag håller där ett vapen, vi hade en Draco. Draco. Jag håller en Draco, han håller en Colt. Utan skott. Jag hade inga skott. Bra, då gillar de här namnen, alla. Draco. Draco är den semi-auto rifle. What's up, man? It's your boy Drake. Oh my god! Hey, vad sjukt. Innan du utför, har du gjort rån och sånt? Ja. Okej. Okay. Så innan du utför... för många gånger. Innan du utför ett rån, innan planeringen och allting. Vet du vad det är?
Det finns ju tre sorters personligheter, så kriminella som har alltså tre upplevelser. Okay. Antingen före, under eller efter själva gärningen. Okay. Är du med? Och de flesta brukar känna, 50% brukar känna under. De känner liksom själva ruset och så här. Men vad är det för upplevelse? Bungee jump eller? Ja, ja men typ en sån okay. känsla. Okay. Det är en sån känsla. Ja. Och sen finns det de som känner efter. Men sen finns det också ett litet procenttal som känner under liksom själva, alltså, eller förlåt, innan. Själva planeringen, reka, vilka tider kommer om man är där en månad innan, en gång i veckan, så här i en månad. Jag var ju så här att jag kände hela löpet. Före, under och efter. Så att det blir att jag liksom kände av hela den grejen. Men hur gör du? Till exempel vi, innan, om jag ska typ köpa en bil. Mm. Min mamma slaktar en får. Hur står det? Det där ritualen. Ja, så tittar jag blir ögad. Ja, du tänker en ritual. Bil, man kastar ägg. Nej, jag tycker men... du, yani, bränner du kroppar innan du gör ett rån till exempel? Eller ja, efter du donerar till... Eller yoga. Eller donerar till fattiga efter för att lätta på hjärtat. Ja, jag tror att... Den lättaste ritualen som man kan göra är faktiskt att man lyssnar på en musik som ger dig tillfredsställelse. Ja, ni typ Haval? Dudu? Haval hade funkat på den tiden. Animal! Animal! Jag tycker den tiden, du sa 2003, vad fanns det? Förlåtare. Jakko, han hade släppt batong då. Vadå? Jakko, han hade väl släppt betonglåten, vår betong. Ja, finns man så här pistoler? Ja, det fan, bra. Då har du ändå. Okej, hela ditt svar. Walla, jag back. Men hör du? Du är med? Jag back. Ja. Men vi går till Pasha, bror. Okej. Okay. Pasha, du kommer till undan. Det var bra svar. Det var bra. Jag har svårt att tro, alltså. Jag har en fråga. Den är lite annorlunda. Vi säger du är muslim. Och en grabb ringer dig. Han säger, bror, jag har värsta stöten. Du kommer vara ekonomiskt oberoende resten av ditt liv. Flera miljarder kronor. Okej. Ja, men får jag vara med också? Eller? Alla får vara med, bra. Och det är så enkel stöt att du vet att det kommer gå. Men bror, det är under Ramadan, bra. Och det är så här, du måste välja. Och bro, vad hade du gjort? Stopp, jag hade kört. Vadå? Jag hade kört. Vänta. Det är viktigt, bra. Vänta. Jag ska ärligheten, wallah. Nej, vänta. Ni vill ha ärligt svar. Ni ska få ett ärligt svar. Jag sitter inte här för att bomba för er. Nej, jag menar bara. Jag hade gjort för att bryta fasta istället för att ta plå. Har du gjort efter att du bryter fasta? Istället för dadlar. Du gör ett tron, eller hur hade du gjort? Men vad är det ni menar? Om jag är muslim eller vad? Jag är inte muslim, så vad är det ni vill komma fram till? Men om du var muslim... Om jag säger nu, scenario, du är muslim. Det är en stöd. Du kommer bli skitrik. Ska jag svara på den frågan så att du förstår? Ja. Jag hade gjort det. Vet du varför jag hade gjort det? Okay, för att en kriminell är kriminell. Det spelar ingen roll om du är kristen eller muslim. Om du redan har valt att vara kriminell så ska du väl inte sitta och lyssna på vad religionen eller vad föräldrarna... För du har redan valt det, du har redan pissat på familjen, du har redan gjort alla de här grejerna. Det är de grejerna jag idag inte vill göra. Eller? Det är därför jag har ändrat. Nej, det är inte ortens poet, jag svarar på din fråga. Jag menar, varför jag dricker betyder jag måste äta gris. Nej, men det är vad du väljer att göra i ditt liv. Kolla silver, du kan då tinga guld, bram. Samma sak, kolla. Vad snackar du om, bror? Vilken silver och guld? Bror, hans juveler ligger här. Han sitter i öga för tand. Han har inget tand. Oh my god. Bra svar, valla. Nej, men vet du, vänta. Jag ska säga en ärlig grej. Kolla, nu, skämt åt sidor. Vi ska på riktigt nu. Jag ska förklara det. Lyssna. Så här är det. Har du valt att vara kriminell? Det finns inte. Nej, inte du. Jag snackar om en person. Om en person har sagt, har valt att gå den vägen. Men ibland man är tvungen. Förstår du? Tvungen eller inte tvungen. I min värld, jag skiter, jag pissar snett på vad folk gör där ute. Jag snackar om mig själv. Om jag har valt att gå en väg så har jag ju valt den för att jag har valt den. Det finns inte om eller kanske. Har du planerat att göra någonting? Du gör det. Så är jag uppfostrad. Om du ska göra någonting, du gör det helt hjärtat. Det är som att du gymmar, sen du ska äta tårta. Så jag kan inte tänka, jag är kristen, jag måste gå till kyrkan, eller jag är muslim, jag måste gå till muskeln och be, och sen ska jag komma tillbaka. Det är en våg. Våg vad? Kino våg, habibi. Kino våg, habibi. Ska han bort, han ska bort. Hej, vad är det nu? Om han ska bort, han ska bort. Shit, okej. Det här vet vad det är.
Don't get high on your supply, bro. That's correctly, baby. You know how we rocking that shoes, baby. Okej, engelska. Ja, då det blev seriöst. Det blir känslosamt för mig. Då känslosam fråga, Bram. Yani, har ni röda dagar då när du utpressar folk? Yani, tänk dig djur. Går ändå till folk och gör det. Kolla, jag säger till dig som det är. För du vill ha ärliga svar, är det ärliga svar? Jag är jätteärlig. För mig, jag skiter fullständigt om det är jul, om det är en vanlig dag, om det är en lördag, om det är en söndag. Om en person är skyldig och jag har fått ett jobb och jag har tackat ja, kan inte jag gå tillbaka till personen och lyssna, det är jul idag, vi tar det imorgon. Vi säger det är jul, Bram. Och så säger Bram, snälla, jag har inte par, jag har köpt julklappar. Kan du ge mig till nästa år bara? Habibi, jag går dit med en sån där, ha? Jag sitter här med mina julklappar, jag plockar dem, bror. Okej. Okay. Okay. Och ändå du reagerar för att han fick köv från en gamling. Han fick? Köv. Fick köv? Vad då fick köv? Vad är köv? Tjena och köv! Vad fucking fick köv? Fick tjuv, vad fick köv? Fick! Hörru du, jo, lyssna här nu. Fick tjuv, vad är fick köv? Ja men dåtid, bror. Dåtid? Bror, jag backar framåt. Lyssna. Den här, den här, han går på gamlingar. Om jag får ett kontrakt, vad sa jag precis? Det är jag tackar jag om jag vill tacka jag. Eller hur? Är det en kvinna? Är det en kvinna? Jag är inte där. Det finns andra som kan utföra varför? Det jobbet. Det, enklare, Bram. Det finns andra som kan utföra det. Jag jobbar inte med den grejen. Jag går på såna. Medan du förfalskar ett pass eller körkort eller vad det kan vara. Är det någon sorts musik du lyssnar på så här, för att känna dig motiverad eller? Men du kommer ju inte tro på det. Alltså. Det är någon hype-låt, någonting. Jag vet opera, folk lyssnar opera mycket. Backstreet Boys. Va? Vadå? Va? Backstreet Boys. Vad sa du? Backstreet Boys? Nej, det här blir lite hassa. Det fick mig att slappna av, alltså. Vilken låt? Vilken låt Backstreet Boys? I never break your heart. Never break your heart. Never break your heart? Så du är gullig i grunden? Jag behövde ju varva ner. Speciellt med idioten jag hade som inneboende som... Ja, det var inte opera, inte du vet såhär... Men Walla, det är en tjock bra låt, ja. Backstreet Boys. Tänk dig, det är ljus här på ditt bord, du sitter där på rörlurar, du lyssnar på Backstreet Boys. You are my... Är den? Walla, illa, illa. Jag tänkte själv med den inneboende och så hans brud och... Och sen idiot som frågar efter körlektioner. Alltså. Du borde bli kör, alltså öppna en trafikskola. Ja, hålla du alltså, vill du köra? Grabbar, nu ni har fått ställa för många frågor. Okej? Det blir en lång video. Och, rolig video, tjock rolig video. Det är en person som är den riktiga boven. Nej, inte boven, kriminellen. Den har gjort grejer innan. Och det är dags att bli villa. Bror, nere till höger... Det är dags att rösta. Och rösta, ja. Vi ska ha kvar en, så vi... Ja. Dialogiskt alltså, är svårt. Dialogiskt är snäll, Bram. Jag kan inte tänka mig... Kanske 2003, det är länge sedan, men ändå, bror. Nu, som vi har sett idag, dialogiskt. Han är dialogiskt, fattar men du? Men han sitter ändå på... Jag tror inte, sanning, han är mest... Mycket detaljer där. Även grabbarna där uppe. Jag tror inte. Nej, Pasha har chockat mig. Pasha, ja, faktiskt. Pasha har chockat mig. Jag tror den här inspelningen kommer gå ut efter utseende också. Nej, kolla hur han pratar. Han pratar ur en erfarenhet ton. Mm. Ja, när han pratar, han vet vad han säger. Ja, men det är en skådespelare också. Ja, jag vet, du är skådespelare. Men yani... Jag tror inte grabbarna där nere i alla fall. Det är svårt, ja. Fick tjuv och en crow. Det här Magic World, vad heter han där? Förfalskar också, Chok Gulli. Ja, förfalskar. Jag tror längst upp till höger är Chok Gulli och alla. Jag lägger mig rätt på Pasha. Jag kommer Pasha. Låsa. Jag låser Pasha. Om Pasha har lurat mig då, fuck me alltså. Och jag lägger då min på Viktor. Lägger du på Viktor? Ja. Varför? Bara så. Jag tror det faktiskt han. Nej, alltså hela dialogiskt och allt det där och allt han sitter på. Jag tror Pasha, alltså... är en tjock bra skådis och säkert skitmånga vänner med kära erfarenhet, men jag tror inte det är Pasha. Jag tror också han är tjock, skön, gullig. Jag tror inte han är... Kachibom, du kan köra den. Kachibom. Okej. Kachibom. Tack härifrån, Pasha. Pasha. Pasha! Då är Pasha den vi har röstat på. Exakt. Ska jag gå upp dit eller behöver jag inte gå upp? Nej, du kan sitta här, vi poppar upp här så mycket. Vi börjar med dig. Ja, hej, mitt namn är Seb och jag är 38 år. Och jag är inte kriminell. Oh, yes! Jag sa till han gullig bra, man. Vad gör du på din fritid? Vad jobbar du med, alltså? Fritidsledare. Det kan man säga för falska jobb. Ja, jag har lärt mig nu vad ska jag bara jobba med. Okej, okej! Nej, jag ska...
Nej, jag håller på med heter musik. Ja, musik? Okej, okay, så oh. Den här Backstreet Boys-grejen var inte direkt lögn? Varför nej, genre? Faktiskt inte. Alltså. Okay. Vad kör du för genre? Han, ja, enligt det, då var där, alltså, ja. Extremar hårdrock. Extrem hårdrock. Oh. Mm. Okay, jag gillar det. Ja, du är en pippare, valla, jag är back. Applåder. Ja, applåder. Vi går vidare till Alessens. Omöjligt, bra med här, ta den, bra. Omöjligt, bra. Bro, du är sådana, vet du vad det är? Om du fick 20, du får skuldkänslor efter. Det är omöjligt, valla. Det är omöjligt. Berätta. Malcolm, snart 18 år. Jag är inte kriminell. Ja, ah, det är klart. Vad gör du annars? Vad gör du? Jag pluggar gymnasiet, andra året. Börja baxa pennor och sudd, bro. Det är stora namn. Jag heter Moha, jag är 26 och jag är inte kriminell. Ah. Vad gör du då? Ja, du jag... kunde mycket om juveler och grabbar. Jag är kriminell på 5M, i alla fall. Jag... Ah, det var det Pasha menade! Pasha sa det bra! Ja. Det är ghetto, okej. Okay. Ja, jag jobbar inom butik och streamar på Twitch. Okej, okay, vad heter du på Twitch för då? Moak Az. Moak Az, okej. Läggtext, läggtext. Läggtext. Applåder. Okej. Här till svaret då. Ja, det är omöjligt. Omöjligt här. Hej, jag heter Viktor och jag är från förut. Och jag driver en YouTube-kanal som heter Dialogiskt. Okay. Stora namn. Okay. Och som sagt, man kan ju inte vara halvt gravid, brukar man jag säga. Man kan inte vara halvt gravid? Nej, du vet. Okay. Eller bara för att det nås... Varför står han på magen? Han tog på magen. Ja, men du har jävla. Bara för att det nås när född i ett stall betyder inte att det är en häst. Nej, nej. Jag hänger inte med de här grejerna och alla ordspråk, Bram. Det var sida. Back in the days, Bram. Vänta, så du menar att du är halvkriminell, eller vad? Nej, det betyder att jag inte är det. Du är inte kriminell? Nej, fast okay. jag har varit. Han har varit... Okej, okay, Nej, du hade rätt. Du hade rätt. Ja, men då så, bre, vilken shuno. Jag var inte sagt på sig, vi tog Pasha, Bram. Pasha så är det. Och ja, och den här... Jag kan säga rakt upp och ner. Den här händelsen hände 2003. Det var en kille som var aldrig min vän. Alltså, det var, vi var inte polare. Vi idrade alltid vid spelbordet. Han vann hela tiden. Du vet. Jag var dum, det var kev. Så att, han gjorde den här prylen. Och, alltså, jag ska inte så här få mig att låta som att jag var värsta. Så här. Det är bara för att det var en kvinna där inne. Det var bara att jag ville inte göra en sån pryl bara. Och så där. Och sen så jag tänkte jag ska göra extra par. Så jag gjorde extra pengar. Och sen det blev den grejen. Och vi träffades sen på en anstalt. Typ två år efter. Så och, det var sant också? Eller? Ja, så det är sant. Så vi träffades på en anstalt 2 år efter. Och var häktade för ett gemensamt brott som vi inte visste att vi var häktade tillsammans för. Så aha. Vi var i samma härva. Kopplar ni? Okej. Så att sen när vi har... Alla de här grejerna då, var är det ute? Ja, jag håller på att skriva en bok. Okej. Vad ska den heta? Kramen från helvetet. Wow! Hey, det där var... Hey, vi bara sätter det här till vår YouTube-video! Hey, det där var djupt, valla! Ja, så att den kommer ut i höst. Nice. Höst. Så då är, allt det här med. Hej! Vi måste vara bjudna till release party så att vi kommer och vi får en autograf på boken. Finns det svarta i Afrika? Vad då? Nej, jag leder inte. Det betyder jag, broder. Nej, men fan vad kul på riktigt. Shit, jag ser fram emot den här boken i alla fall. Så. Det här, mannen kastade. Jag visste att du var snäll, Ola. Utpressare. Han är utpressare i film. Nej, så här ligger det till. Mitt namn är Hanif Miraki. 27 år gammal. Hanif Miraki. 27 år gammal. Från norra sidan av Stockholm. Jag jobbar med professionellt med skådespeleri. Och har även haft en lång karriär inom musik där jag sjunger ballad och R&B. Med efter R&B? Med ballad. Ballader och R&B. Vad är det för att sjunga? Ballader körs väldigt ofta. Ceremonier som begravningsplats. Alltså där när folk har mer känsliga stunder. Okay. Allt från bröllop. Bokas man. Bro, kan du ge oss lite sample? Bara så här? Sample? Alltså, kan du... Vill att jag ska sjunga? Ja, lite. Vad vill att jag ska sjunga? Ballader.
utifrån den här situationen vi är i idag, nu, i spänningen. Så det är både komiskt, Bram, du blev Liseberg Balder, Bram, vad händer? Absolut, jag kan göra det. Jag ska bara komma fram till själva saken här. Att, det är det jag håller på med och ja, jag håller på med TikTok aktivt. Okay. Där jag är förebild för många andra ungdomar där ute som går den dåliga vägen. Bra jobbat. Walla, jag ska vara ärlig, jag brukar titta. Jag gillar det du gör, Walla. Kärlek, till er också. Fucking bror. Jag ser vad ni gör. Jag är jätteduktig. Prenumerera på vår kanal. 100. Så här på Gud. Mamma, du ska visa till dig nu. Låt han fucking sjunga, bror. Förlåt, kör. Så att det är det jag gör. Annars, vid sidan av skådespeleriet och musiken, med tanke på att det inte är ett fullt jobb. Det är en hobbygrej. Och sen, ta det så ta det. Det går väldigt bra. Men annars, vid sidan av, så kör jag inom säkerhet. Bemannar olika dörrar. Okay. Och jobbar med... Så raka motsatsen med andra ord. Ja, stoppar såna idioter som vi. Ja. Nice. Så det är det jag gör. Ni ville höra musik, sa ni, va? Ja. Vad ni vill höra? Rap, song, vad ni vill? Du sa ju Balder. Va? Balder. Balder. Höger, vänster. Balader. Ja, fan med Balader, det är drill, ärte, fast i Sverige. Men vill ni sätta på någonting eller ska köra acapella? Du kan köra acapella bra. Ska jag köra något engelskt för er? För det är det jag oftast kör. Kör, du gör det. Jag får välja allt mellan himmel och jord. Allt bra, himmel och jord, bror. Titta om alla. Okej. Vad ska vi köra? Ja, bror, jag tror nu tittarna, de dött. Nej, men vi klipper. Nej, klipp inte. Nej, alla, ey, simpel, klipp inte. 100%, vi kan köra det. Klipp inte, simpel, fortsätt. De ska få se hur lång tid det tar för att sjunga. Får man göra en liten... Jag tänker bara det är copyright kanske. Ey, vad händer? Ey, walla, ey, bror. Vi kan visa rösten för er. You should let me love you. Let me be the one to. I will feel about it tonight. Det är sånt jag håller på med. Bro, hur kan den där rösten komma från den där? Ja? Förlåt, men walla, ey, värsta fucking rösten. Tack. Döm inte boken efter omslaget, din lilla svartskalle. Vad sa du? Jag är Micke. Vad sa du sen? Vad sa du, Backstreet Boys? Ja. Värsta lalla. Inga fucking fördomar. Nej, walla, ey, applåder till alla. Bra jobbat. Bra jobbat idag, boys. Okej, grabbar. Bra försök. Fucking boys, ja. Till er som kollade där hemma, se till att likea videon och kommentera. Okej, så hörs vi i nästa avsnitt.